Hej, vad heter du? Lukas Grönbergs. Lukas, och du har varit med på Digitalverkstaden här på våren. Och ja. Du har gjort massa olika saker. Och som sista projekt så har du valt att programmera i vad då? Click Team Fusion. Och det är, kan man säga, en lite mer avancerad plattform än vad Scratch är. Ja. Och vad är det du har, varför valde du att jobba i Click Team Fusion? För att först håller jag på med Scratch och sen var det en ledare som så frågade om det fanns något bättre program än Scratch, och då tyckte han att Click Team Fusion var lite bättre, och då tipsade han mig om det, och jag tyckte också att det var lite bättre och enklare och så. Och du har börjat jobba i Click Team Fusion och bygga ett slags plattformsspel här. Mm. Med en figur som ska göra vad då? Han ska hoppa till slutet. Det kommer vara en borg, och så ska man klättra upp för den borgen. Och man rör på sig med hjälp av piltangenterna. Och sen kan man hoppa också. Med skift. Och om man hamnar i lavan så börjar man om då. Ja, eller om något skulle hända, till exempel att man råkar ramla ut i världen, då klickar man bara på R så börjar. Ja, så börjar den om igen. Och om vi tittar in lite grann i hur det ser ut där man programmerar bakom det här grafiska. Mm. Hur ser det ut då? Så här gör man själva bilden och allting sånt. Ja, och om du vill till exempel programmera gubben. Då kan om jag vill göra om honom. Ja. Så dubbelklickar jag bara på honom. Så här har jag målat honom. Ja. Och om man vill, om man vill hålla på, så kan man gå in här, och då har jag gjort till exempel så att när han nuddar de här plattformarna så stannar han så att han inte ramlar igenom, och när han nuddar lavan så restartar hela grejen. Ja, så det är där själva programmeringen sker. Mm. Häftigt. Och här i Digitalverkstaden, vad mer har du gjort för någonting? Som du tycker varit extra spännande och kul? Det var mest när vi jobbade med 3D och så. 3D och rita 3D-objekt och ja. Printa i 3D och så. Mm, fast jag hann typ aldrig printa ut min grej, tror jag inte. Ah, okej. Okay. Så det tog lite för lång tid att printa kanske? Ja, jag kommer inte ihåg. Mm. Men däremot att jobba i Tinkercad och göra 3D-objekt och sådär? Mm. Det tyckte du var extra spännande? Ja, det var ganska kul. Så vad tycker du om Digitalverkstaden generellt? Har det varit roligt att vara här under våren? Mm. Toppen. Och ska du programmera vidare när du fortsätter? Ja, jag tror jag ska göra ett sånt här spel fast mycket mer avancerat någon gång. Det låter som en bra plan. Lycka till! Tack!